Hola Fliseberg som är, välkomna tillbaka till en ny Visste du att? Och idag återigen har jag hittat fakta på internet som jag inte kan garantera vad som är 100% sant eller inte, men ni vet vad ni ska göra. Kommentera här nere om ni har det korrekta faktat och tillrättavisa mig och allt sånt där. Så kör vi! En extremt ångestdrabbande grej, helt ärligt. Om det är så att du, som tittar just nu, inte får barn i framtiden, så är du alltså den första på flera århundraden utav dina förfäder som inte har fått barn. Så där sitter du alltså stopp för allting. I flera liksom jättelångt bort dit har fått barn. Sen kommer du fram till dig och bara nej, där slutar vi. Alltså ångest, ja. Apropå barn, så alla har ju bara varit barn en gång i tiden. Och då har vi en viss person som jag tror många kanske har läst om och vet om. Hitler. En extrem vidrig människa som jag kan tycka att inte borde ha funnits på denna jord. I alla fall, allt som allt. När hans mamma var gravid med The Hitler så övervägde hon faktiskt på att göra abort. Men den jävla fucking läkaren rådgav då den här kvinnan att inte göra abort. Så hon behöll barnet och där har vi Hitler. Undrar hur världen hade sett ut om det var så att hon faktiskt gjorde abort. Hade det blivit en Hitler fast en annan person? Hade det hänt allting ändå? Eller hade världen bara sett helt annorlunda ut? Vad tror ni? Kommentera! Visste ni att Japan, återigen Japan, de har sådana sjuka saker för sig. Tydligen så finns det ett eller flera kaféer där som gör sina sallader och allt sånt där i former av kakor, tårtor och allt sånt där för att det ska vara roligare och lättare för en människa att äta. För att det ser roligare ut att äta en tårta, för det lockar lite mer än vad en tråkig salladskål gör. Men det är tydligen också bevisat enligt en undersökning att om maten ser mer tilltalande ut så ska den alltså smaka bättre. I don't know about you, men det känns väldigt, väldigt legit. Dock så hade jag inte velat äta min sallad i en kakform. Alltså en form av kaka som ser ut som en tårta, nej nej nej. Visste ni att det skulle ta upp till 68 år att sova på varenda hotellrum som finns på Disney World? 68 jävla år för att sova en natt i varje jäkla hotellrum. Jag har alltid haft en stor dröm att jag vill åka till Disney World, men inte fan skulle jag testa. Nej, gud vad jobbigt. 68 år av sitt liv. Undra om det är någon som ens har gjort det någon gång. Usch. Visste du att vid ett tillfälle i ditt liv så la dina föräldrar dig på golvet och plockade aldrig upp dig igen? Nej. Alltså för mig blir det så här: what? Alltså det är ju sant, det är ett tillfälle där de liksom har lagt dig på golvet. Du har börjat kunna gått och allting själv. Och vid ett tillfälle så var det sista gången de la ner dig på golvet för att du klarade allting själv. Det är lite sorgligt, men ändå liksom såhär, det är naturens gång. Men det känns som att de övergav mig, fast det har de ju aldrig gjort, utan ni fattar grejen. Det är bara så här. Visste ni att det finns en kyrka som byggdes för över 300 år sedan på en ö, tror jag, som heter Gazi Island, någonstans i Ryssland i alla fall. Och som sagt, det byggdes för 300 år sedan, bara gjort i trä, men helt utan spikar. Jag undrar verkligen hur fasen det kan ha hållit i 300 år och vad använder de istället för spikar och skruv och allt sånt där. Limmar man 300 år sedan? Alltså va? Visste du att du kommer att vara den sista människan som dör under din livstid? Mm. Det där är lite mindfuck sak egentligen också. Jag älskar de här mindfuck sakerna som man bara Men obviously, under din egen livstid så är det klart att du är den sista människan som dör under din livstid. Det är man ju, fattar ni vad jag menar? Det gjorde jag inte första gången jag hittade det här faktat, jag var tvungen att tänka några gånger. Visste du att elefanter, gud jag älskar elefanter, det är mitt själsdjur, men elefanter kan höra skillnaden på en människas röst om den har, alltså om det är en snäll människa eller om det är en människa som i tidigare liksom skede har varit elakt mot andra elefanter. Fråga mig inte hur de lyckas göra det, men elefanter, de är fan jävla smarta de alltså. Visste du att det bara är kvinnliga myggor som suger blod, för att de manliga myggorna är alltså vegetarianer? Det kanske ni visste, men jag tycker det är jättekonstigt. Fan, livnär sig de på då? Visste ni att år 2007 så fanns det en kille, eller fin, han lever säkert idag också. Han hette i alla fall Jeremy Harper. Han bestämde sig för att nej, jag ska faktiskt testa att räkna till 1 miljon utan att stoppa.
Han satt alltså i hela 3 månader för att räkna till 1 miljon. Det här gjorde han så att han satt alltså fast 3 månader i sin lägenhet. Han livesände allting via internet. Men vad fan lyckades? Alltså, jag har aldrig gett upp 3 månader av mitt liv bara för att bevisa att jag kan räkna till 1 miljon. Hörni, pling klockan, gilla knappen och allt sånt där. Om ni vill se fler såna videos, glöm inte att jag älskar er, så ses vi nästa. Bye!